Är det inte sjukt att vi lever i ett land där inte alla tycks få plats? Där vi har politiker som säger skicka hem dem. Men vilka är det som ska skickas hem? Är det min vän vars land sett en naturkatastrof? Är det hon vars land ligger i spillror för att dess president bestämt sig för att han vill ha hämnd? För att demokratin tar överhand. I alla fall enligt honom. Kanske är det de som inte passar in. De som inte äter vad du gör. Kanske är det de som går till en byggnad för att be till en gud som inte är din. Det finns så många sjuka anledningar att hata varandra. En vägg av främmande kultur. Men det finns ännu fler att älska. Så varför så ett frö, frysa ute, stänga dörren? När du istället kan vattna, öppna dörren med en kram, säga välkommen hit, stå vid min sida, så står jag vid din. Tyvärr ser inte Sverige ut så. Det blir kallare och kallare. Dörrar stängs. Om det fortsätter så, kommer vi nog alla förlora en vän.